Då var vi live på Facebook. Nu är vi på Moderna Museet i Stockholm. Hej och hjärtligt välkomna till denna livesändning med Sara Vide Eriksson som ska reflektera över Alberto Giacometti. Och vi befinner oss i ett tomt museum och i utställningen Giacometti ansikte mot ansikte. Utställningen den har producerat i nära samarbete med Fondation Giacometti i Paris. Och vi har ju nyheter att vi kommer återöppna här redan den 25 mars. Vi har bjudit in Sara Vide att reflektera över Alberto Giacometti på ett personligt sätt. Och vi var nyfikna på, eller vi är nyfikna på, om konstnärer idag, har man någon relation till en konstnär som Giacometti? Har han haft betydelse och betyder han någonting för en konstnär idag? Och Sara Vide är en av dem då vi vill fråga det här. Sara Vide Eriksson är representerad i vår samling med ett verk, ett stort verk, en stor oljemålning som heter Passage of Arms och den är från 2019. Och jag tänker att vi kan lägga en länk i kommentarsfältet sen så att ni kan gå in på vår webb och sök i samlingen så kan ni se det här verket. Men jag vill också säga att ni ska inte klicka på några okända länkar för vi har haft en del spam så gör inte det. Jag heter Helena Åberg och jag jobbar som intendent på förmedling. Och jag kommer vara med under hela visningen här. Så att har ni några frågor, skriv ner dem i kommentarsfältet så sparar jag dem. Och så tar vi dem på slutet av visningen så frågar vi. Eller kommenterar vi till Sara Vide. Så, Sara Vide, välkommen till Moderna Museet. Jag ger över ordet till dig. Tack så jättemycket. Tack. Ja, tack för att ni är här. Vad roligt. Jag heter Sara Vide Eriksson, som sagt, och jag är konstnär, jag målar, jag bor uppe i Hälsingland. Och det är viktigt för att det har en kopplingar till mina målningar, att jag lever i dem innan. Och när jag fick den här frågan, alltså jag har varit så nervös, jag har vridit och vändit på det här 10 000 gånger. Och när jag låg och hyperventilerade ateljén för 55:e gången så var jag så här: nej, nu ska jag prata ur hjärtat. Så det tänker jag göra. Jag har släppt alla manus och färdigskrivna saker som jag hade plåtat igenom. Och för det som hände, jag menar att stå här i Giacomettis värld, eller verk, eller gärning. Det var att möta den här dinosaurien som Giacometti är i konsten. Är ju liksom, man kan ju bli till synes golvad av hur stora konstnärskap sätts på piedestal. Och som ung konstnär så är det ju ibland svårt att förhålla sig till. Så jag var inte så välbevandrad som jag skulle vilja kunna säga att jag var. Men när jag kom in här så möttes jag av de här ansiktena. Och de liksom störtade över mig på ett helt otroligt sätt. Och sen drogs de tillbaka in i de här spröda dödsmaskerna som de är. Och det var egentligen där jag liksom mötte Giacometti för första gången. Om jag låter nervös så är det för att jag är det. De försvinner liksom in och absorberas. Och det är också genom de här som jag på något sätt, när jag försökte ta mig an där, att liksom stå ansikte mot ansikte med Alberto, så var det hans blick jag sökte. Och den fann jag i porträtten av Diego som är hans bror som han målade av mycket. Eller Annette. Det är i porträtten av de här människorna som jag möter hans blick. Och det är genom dem som jag får känslan av att han tittar på världen ut genom som fönster. Och det är ju så jag också, jag hittade någonting som tangerade mitt eget arbetssätt genom det. På det sättet att jag befinner mig ofta i mina egna målningar som en slags modell. Eller som ibland tänker jag att det är som en yta för betraktarens undermedvetna att fästa sig vid. Och på det sättet, ungefär som en pointer, och på det sättet fyllas av den känslan eller den ensamheten som kanske verket eller skulpturen handlar om. Och det led... Förlåt. Jag visste inte riktigt vad jag skulle kunna säga om Giacometti som ingen redan hade sagt. Och det var ju därför jag var så himla rädd. Men jag lärde mig någonting av det här och det var någonting som jag kanske redan visste om mig själv. Men som jag också kunde knyta till hans värld. Och det är att det är av rädslorna man drivs. Och det som gör att man kanske tar sig framåt.
i alla fall i det här sökandet med de här sinnena som hela tiden stöter ut mot det här mörkret i den konstnärliga kreativa processen. Och det tar mig vidare till det här verket, Näsan. Jag tänker ofta, eller så här, när man börjar med en målning så är det som att komma in i ett, eller en skulptur, tänker jag. Att det är som att man kastas in i ett mörkt rum och så smäller dörren igen bakom en. Då ser man där och försöker rycka och så här, öppna, släpp ut mig. Och det är helt kolsvart och kanske är det en så här dålig ekolampa som håller på att tända sakta, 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 sakta. Och man liksom stöter emot olika möbler och slår i och får blåmärken och så här. Vad handlar den här målningen om? Vad är det? Jag förstår inte vad skulpturen eller målningen har för syfte. Och i takt med att ljuset tänds så förstår man också vad man har och där att göra. Och kanske vad den där målningen eller skulpturen kanske vet vad den handlar om. Man ser plötsligt så här, är det ett vardagsrum? Ja, den här målningen handlar om det. Alltså vardagsrum som metafor. Och det var därför jag tänkte att jag skulle vilja prata om näsan som en, för jag tycker att den är en sån fantastisk metafor för att, jag menar, den dels för rädslan, alltså den är som att den är förtorkad av rädsla, samtidigt som den skjuter ut den här antennen eller pennan eller trollspöt som är det här starkaste sinnet, det här animaliska sinnet, alltså nosen. Man följer liksom, och det är ju också ganska på sätt och vis illa ansett att följa liksom de här drifterna och begären. Men jag tror att det är det som man måste göra för att liksom, man måste sätta sinnena i första framsätet och medvetandet i baksätet. För om jag tänker att jag menar, alla konstnärer är fåfänga. Så man vill alltid att, om man tänker att här borta är min smartaste tanke. Och då vill jag gärna att min senaste målning eller skulptur ska vara precis där ute vid gränsen. Men problemet är att där är ju också mitt medvetande och därför tar inte det verket mig vidare. Jag vill ju gärna att det så därför tänker jag att om jag kan gripa en målning eller en skulptur och tillåta mig att göra den fast den ligger utanför min radie, jag kanske inte förstår den till början, så kan det ta mig vidare på sikt. Då kan jag sakta men säkert liksom hala in den där lilla ön eller ta mig ut på den där lilla stigen utanför den där radien. Men det är ju också en väldigt läskig process. För man vet ju inte vad den målningen kanske kommer säga om mig själv. Jag kanske blottar någonting som jag inte vill att någon annan ska veta om mig själv. Eller som jag inte vill veta om mig själv. Och när jag började läsa om den här näsan och förstod att den från början hade haft ögon, öron och tunga. Men att de i olika versionerna hade fått skalats bort. Så tänkte jag att det är ju inte så himla märkligt. Utan det är ju precis så det makes sense, tycker jag. I hur jag läser den. Och det som händer också om man vågar lita på det sinnet. Den där, liksom den där doften, det enda som man har kvar liksom, om man går på djupet. Det är ju att det blir också en vägvisare eller en inre röst. Även om det känns läbbigt, för att den kan ju peka ut i något helt svart tomrum som man inte vet vart det tar en. Den var så mycket mindre nu när jag såg den i verkligheten. När jag har tänkt och skrivit om den här så mycket nu, inte för att jag kommer ihåg vad jag har skrivit hittills, men när jag har funderat så mycket på den så har den vuxit framför mitt medvetande. Så jag trodde den var liksom så här stor, även om jag tittar på 1000 bilder. Det är nog för att jag rör mig för nära där som den pipar. Vi går in här. Och apropå skala. Jag tänker ofta att det finns en, eller jag har i alla fall en inre logik i vilka målningar som ska vara stora och vilka som ska vara så där små, små, små. Och jag tänker att det är ju helt logiskt att en målning som är ett minne ska vara liten, kanske på en stenplatta, tung men liten. Så liten att du kan lägga den i fickan och dra med den på tunnelbanan. För att det är bara du som äger den. Den är liten men den kanske väger tungt. Och likaså med Giacomettis, de här små
som han gjorde under kriget och hade i sina pösiga, dammiga fickor. Och kanske är det så målningar ska ta form, minnen som målningar ska ta form, tänker jag. Att de ska kanske vara som ett sälj, små på stenplattor bortglömda på ett industriområde utanför Bollnäs. Medan vissa målningar, eller i en jackficka efter kriget, bortglömd liksom i någon så här klädhög. Medan vissa målningar ska vara mycket större för att de har också makten över dig. De är större än dig. Och jag tänker att det finns en mening i att som den målningen som Helena nämnde förut är så stor att jag höll på typ, eller att jag fick den över mig i ateljén flera gånger, att jag måste be om hjälp när jag ska flytta den. För att den behandlar och betyder någonting som är större än mig själv. Man blir liksom ödmjuk då för, i alla fall, ja, jag vet inte. Följ med, jag ska gå vidare hit. Jag tittar på min lapp och tänker på allt som jag har glömt att säga som jag ville säga. Men det som är det viktigaste och som kanske var essensen var att det var ju de här skulpturerna som jag hade liksom känt till innan jag började grotta ner mig fullkomligt nu i Giacometti. Och ironiskt nog så är det de där jag kommer sluta nu också. Som, för plötsligt så märkte jag att det fanns redan ett avtryck i mig som svarade direkt till dem. När jag var yngre och fortfarande i mina svagaste stunder så ville jag bli arkeolog eller främst egyptolog. Och jag har ju skedat med de här egyptiska skulpturerna och relieferna och målningarna i alla fall halva mitt vuxna liv och hela tonåren. Och när jag mötte de här då, nu, så var jag så här, ja men det är ju det här det handlar om, nu förstår jag. Jag tänker att om jag bara kunde, för det finns en annan sak också som hör ihop med det här, och det är att om jag bara kunde få röra på dem, om jag kunde få liksom knåda dem eller förfölja dem så som jag kommer att liksom få följa i hans fotspår, eller handspår. För då skulle min hand kunna se och liksom läsa dem på ett annat sätt. Ibland slår det mig att det kanske är därför jag målar, för att man inte får ta på konst annars. För att jag tänker att det är så mycket som mina sinnen läser, som mina fingertoppar, när de river mot liksom de här raspiga ytorna som jag får med mig, som jag aldrig skulle kunna få genom att bara titta. Så därför tycker jag vi gör ett upprop om att man ska gå och ta på skulpturer. Nej, jag skämt åsido. Nej, men det som, och som jag också tänkte på nu när jag har sett dem är ju, ja, självklart är att de står i horisonten som de här antennerna som skjuter upp och liksom samtidigt rinner ner. Jag tänker på podierna ibland som, för det är ju ungefär samma med måleriet. Att duken är ju ett podie för måleriet. Och man börjar där med det, med bilden, och sen så allting som bilden handlar om, det är som att man drar upp det som ett sånt spindelnät, så föds målningen upp. Och den rörelsen så ser jag ju i de här. Någonting som jag också, apropå knåda, det är ju att de känns som att det finns vissa som är väldigt sådär bearbetade och nästan mer kärleksfullt bearbetade bakifrån. Och det tänker jag också är ganska logiskt, för så vill jag också närma mig andra människor än mig själv. Det är liksom ett ganska säkert sätt att närma sig, säga att det skulle vara gudinnor, eller säga att det skulle kunna vara gudar, eller kanske att det är några som vaktar vid en grav. Så skulle jag också vilja närma mig dem bakifrån och liksom känna mig fram till, istället för att möta deras blick det första jag gör. För blicken kan ju vara ganska skrämmande, och de här blir ju som vapen eftersom de är i det här materialet som de är i, den här bronsen, så är de som det som finns kvar i gravarna när man öppnar en grav.
det är ju inte smeden eller konstnären, utan det är ju det som är smitt. Det som finns kvar är ju de lansarna eller spjuten som finns kvar. Och jag tänker att det som gör mig så, liksom som ger mig pulsen när jag är kring dem, det är därför jag står bakom nu för att jag är säker då, det är för att när man står framför dem så står man plötsligt framför sig själv. Man möter sin egen blick i de här borrade, djupa kaninhålen rakt in i bronsen. Och den blicken, den kan ju döma en så mycket hårdare än någonting annat. Det finns ingenting som dömer en så hårt som sin egen blick. Och den är också ganska svår att backa ifrån. Så, ja. Det var nog det, tror jag. Tack för att ni ville lyssna. Tack så mycket, Sara. Tack. Ide, fantastiskt, jag blev lite tagen. Och det blev också våra tittare. Så nu har vi fått många hjärtan och likes här. Jag kan säga att vi får inte så många frågor här. Men vi har många som säger spännande. Sara, Gunilla säger det. Vi har också Caroline som säger, är det inte en stor del av konsten, utforskandet och upptäckterna, öppna nya dörrar? Sen får vi också den lilla skulpturen, säger Elliot, är magisk. Tack för dina tankar om verket. De tillför verkligen nya synpunkter. Och gott att höra detta från ditt verksamma perspektiv. Det håller jag med om. Sen säger Eva, tänk om man kunde få gå på en utställning med repliker så att man kunde få ta på dem. Jag vill för att förstå. Ja, jag vet att vi ibland har synsvagvisningar och då kan man faktiskt få ta av med handskar. Svårare med målningarna, säger Eva, att ta på då. Att känna på färgen och hur den har lagts på för att förstå. Sen frågar Anita här, du har gjort en målning tillsammans med, eller en målning till Frida Hyvenes nya skivomslag. Hon nämnde det i en intervju att ni brevväxlat. Ser du några paralleller hur utställningen belyser Giacomettis relation till Bataille eller Genet eller Beckett och hur du arbetar med samtida konstnärer och författare eller artister? Ja, jag jobbar, jag har Therese Boman som författare skrev min text till, och nu ska Karin Smirnoff skriva en text till min nästa utställning, och det här med Frida var helt overkligt på ett väldigt bra sätt för att det var så oförutsett vart det skulle leda, och hon lät mig också, eller vi lät varandra vara så i en lång tid under hela arbetsprocessen, under säkert 8-10 månader i ateljén. Och det var ju också så som jag faktiskt fick närma mig Giacometti när jag skulle lära mig lite mer, eftersom jag var så obildad innan. Nej, men att ta in honom först och främst via de här texterna som de andra konstnärerna hade liksom. Särskilt en text av Genet. Det är svårt med franskan. Ja. Min franska är inte så bra. Jag läste franska 7 år. Jag kan fortfarande inte ens säga mitt namn på franska. Vi får öva sen. Ja. Ja. Nej, men så det började med att Frida skrev en text eller en låt som handlade om att hon var målare. Så det var då hon hijackade mig. Sen gick den farten. Vad roligt, hon är en av mina absoluta favoriter. Ja. Sen frågar Karin här, det här med skala. Dina målningar är ofta rätt stora. Skulle du kunna måla pyttemålningar, undrar hon. Ja, men det gör jag ibland. Eller i alla fall inte så små som hans. Den där som var i fickan kanske, men det kanske ska dit. Jag vet inte. Men det är... Jag tror att det är ett påtvingat sätt att försöka vara ödmjuk och att de ska vara så jävla stora. För att det blir också någonting annat när man befinner sig mot dem. Man blir så liten mot dem, och det speglar ju också hur man känner sig i världen. Det har jag slagit så mycket av kring de här skulpturerna. Mm. Att det är som att de handlar om allt det som är den ytan som är luften runt omkring, och att den här tunna lilla figuren kan stå emot det trycket som hela den världen är runt omkring.
Det kanske inte var svar. Jag vet inte. Jo, men det var jättevackert. Jag tänker också på din målning som vi har då, Passage of Arms. Mm. Den är lika stor som i höjden som Giacomettis. Ja, den är 3 meter. Den är 3 meter. Ja. Men då har du jobbat med olja och sen är det, står det marmorpulver. Marmorpulver, hur gör man det? Nej, men det var för att den har, den heter Passage of Arms och det är som en rituell duell. Alltså duellen som är på liv eller död. Den som sänker blicken är den som liksom... Och det är ju så, man måste ju sänka blicken till en oljemålning. Och, för den, kommer ju, den är ju statisk på det sättet. Och det var hon hade en väst på sig i mocka och, som blir blöt. För att jag tänkte att jag skulle kunna visa på skeendet i tid i måleriet. Måleriet blir så statiskt och liksom, det är så svårt att måla tid. Men om jag kunde måla saker som var våta kontra torra. Då har man plötsligt pratat om någonting som har skett precis. Och jag ville att den där västen som har en liten ful Musse Pig som är, för den där figuren är liksom lite som en krigare på något sätt. Och den där lilla är som att det är barnkrigaren, liksom när den var liten. Och då ville jag att den där västen som var det Musse Pig-västen skulle vara som en rustning. Därför blandade jag ett marmorpulver i den. Så det finns ingen annanstans i den målningen utan det är just... För att västen skulle vara som ogenomtränglig. Skottsäker nästan. Mm. Ja. För jag tänker att den är ju nästan... Man tänker lite så här, dra ditt vapen. Lite cowboy. Ja. Ja. Det är fantastisk. Ja. Det är lite, här skriver Caroline. Det är nästan lite läskigare med litet. Håller med, skriver hon här. Det är våra larm som går här. Vi har ju skulpturer att förhålla oss till. Också här, Halis frågar. Tack, vad fint, värdefullt. Undrar om vad Sara Wide tycker om skillnaden med att uppleva konsten i rummet, virtuellt eller på en skärm. Det är nog någon som saknar att gå på utställningar här. Ja, jo, men jag håller med 100%. Och det är ju att det är svårt att skulpturen och målen, de kommer ju inte under huden på samma sätt. Utan det är ju ändå en avbild eller en bild av någonting som har ett väsen. Och jag blir inte utsatt för det, utan jag tittar ju bara på en avbildning. Så att det är så jävla viktigt att få gåshud när jag tänker på det. Hur viktigt det är att få vara kring. Det är ju rätt magiskt att vara här som vi är nu, alldeles ensamma med de här skulpturerna. Det är nästan lite surrealistiskt. Ja. Ja, det kommer fler frågor här. Jag vet inte riktigt... Elliot frågar här också. Du berättade om att du utforskat en del av Giacomettis verk. Vilka resurser vänder han sig till? Vilka resurser använder du när du läser? Är det eller Kungliga Konsthögskolan, tror jag, biblioteket, ett vattenhål? Nej, det är internet. Inte. Ja, då får vi svara. Jag bor uppe i Hälsingland. Jag åker aldrig hemifrån. Jag sitter i min ateljé och så läser jag och tittar och försöker försätta mig i det tillståndet att jag menar, eftersom man har ett bibliotek av materialitet, jag menar bronsen, jag vet hur kall brons är, jag vet hur torr gips är, alltså det får man ju använda i sitt liksom bibliotek när man försöker ta sig an skulpturerna så. Mm. Ja, nej, men jag vet ju att det finns eller fanns en väldigt bra dokumentär om dig som jag såg, som gick i repris då, men det kanske inte ligger på SVT längre, annars får vi tipsa om. Man kan se en annan film där du gör samtal kring, eller du kom från... Konsthistorien med Vera Nilsson. Vera Nilsson. Det var några år sedan. Men reprisen ligger kanske uppe nu, jag vet. Man kan hitta dem. Ja, tusen tack. Vi skulle kunna fortsätta här och läsa kommentarerna, men ja, vi kanske kan svara på någonting efteråt också. Absolut. Om det skulle vara. Tusen tack, tusen för, tack för att du kom. Tack för att jag fick skeda med de här. Ja. Tack. Hej då.